En tackhälsning som gör skillnad Tänk att du 20 år från nu får en tackhälsning från en av de aktiva som du leder idag. En hälsning som bekräftar att du har gjort avtryck och skillnad för den här personen. Att du är en stor förebild. Vilka ord vill du framförallt att de ska beskriva dig och ditt ledarskap med? Och hur kan du arbeta för att dessa ord ska genomsyra ditt sätt att vara och agera som tränare och ledare idag?